En rom kvalje. Det ser ut som en akvariefisk. Hon kommer från Melania. Så träffar hon det där ledargarnet där. Och så för hon det där garnet. Så han törnar emot den där väggen där. Och så går hon in och så går hon. Här är en ingång. Du ser den här kilen. Och så blir hon galen sig då Sverige. Då ser hon inte den, den utgången. Den är storlags, de går som regel lös när det gäller. Smålags, de kör sig fast. Kommer den grejen, för det slår mig så att hon fiskar bara, hon ser guven på garnet här. Ser du det? Ja. Då bär strömmen utöver. Och när strömmen snur och går in över så fiskar han inte. Han fiskar bara kun på halva tiden av dögnet. För när gamlingarna låg och skuff. Jag ska upp de här skärta. Så hivade en buske bort på oss, när den små buske så såg den hur strömmen bara på grunnen. Hälsa från mig.